Mitt namn är Ahmed Alabran. Jobbar ju på Skanska som digital strateg där, på anläggningssidan. Jag ser BIM och AI som hjälpmedel i vår bransch. BIM är ju då ett sätt att konsumera information, oftast med hjälp av geometrier. Och där när jag ser AI, där finns det flera olika användningsområden till det. Exempelvis om vi ska bygga en betongbro. Hur fundamenten skulle se ut, hur mycket armering skulle det vara i det, så att vi kan delvis ta fram olika tekniska förslag, men också faktiskt även optimera den här förslaget som vi redan har. Där AI blir som en extra hjärna, som en extra människa egentligen, som en extra resurs som hjälper oss att både ta fram nya förslag men också optimera det som vi har redan identifierat. Och BIM i sammanhanget, det blir ett hjälpmedel som gör själva berättelsen. Oftast vi ingenjörer är vi väldigt duktiga på att förklara problemställningen med hjälp av siffror, med hjälp av tabeller. BIMet här blir ju ett starkt hjälpmedel som kan visualisera just den här kravpunkten nämligen med hjälp av en 3D-modell. Istället för en traditionell text eller en traditionell tabell egentligen. Kravet är oftast väldigt mycket att vi vill transportera människor från A till B. Mitt bidrag blir egentligen att erbjuda olika förslag på hur vi skulle transportera oss mellan de två olika punkterna. Ska vi bygga broar eller ska vi bygga tunnlar? Så utifrån en entreprenörs perspektiv ser jag en jättenytta faktiskt att vi jobbar i de här faserna, för att vi har ju den kompetensen utifrån hur vi kan på optimalt sätt producera den här anläggningen. Så att vi kan hjälpa våra kunder att gå från A till B. För att kunna möjliggöra en hållbar infrastruktur, för mig digitaliseringen handlar väldigt mycket om att vi nyttjar det datat som vi alla genererar idag. Hållbarhet är inte en konkurrensfördel till någon, utan här måste vi alla samarbeta kring de här frågorna. Och tillgängliggöra det egentligen via våra kundernas plattform så att fler entreprenörer, fler konsulter kan ta del av det. Så att när vi är klara med vår del, vi tillgängliggör det här datat så att den andra parten som kommer att göra nästa etapp av det här projektet, den andra entreprenören, får möjlighet att få tillgång till det här datat. Så teknologin är ju för mig ett hjälpmedel där vi kan centralisera det här datasättet och kunna demokratisera så att den som behöver ha tillgång till det får tillgång till det i rätt tid från början.